Kristin Kaspersen har synts i rampljuset i princip hela livet. Alldeles nyligen fyllde stjärnan 53 och det firades med dem som står henne allra närmst. Familjen består av sönerna Leon och Filip. Leon är hennes yngsta son som hon fick tillsammans med hans far Len. Idag är han tonåring och har valt ett liv utanför rampljuset. Filip på sin sida är 25 och han är son till Kristin och idrottsstjärnan Martin Lamprecht. Precis som sin mor har Filip synts till i olika program senaste åren och även han har vunnit den ärofyllda glaskon i Let's Dance. 2009 skilde sig Kristin och Hans, och sedan dess har hon levt som singel. Men för en tid sedan publicerade Filip en bild på sin mamma under vad som ser ut att vara en trevlig fikastund, något hänt uppmärksammade. Texten till bilden gjorde nämligen att en del funderingar uppstod gällande om barnen kanske har ett litet finger med i sin mors kärleksliv. Försöker matchmake, skrev Filip till bilden på Kristin, som tar sig för pannan och skrattar. Filip taggade även lillebror Leon i bilden. Utifrån inlägget verkar helt enkelt som att sönerna kanske har fått för sig att försöka para ihop sin mamma med en kärlekspartner. Vem vet? Kanske var det någon som jobbade på restaurangen. När Hänt frågade Kristin vad Filip menade med posten på Instagram svarade hon enligt tidningen med ett leende. Vad mina barn gör, på den fronten reds. Anmärkning, vill jag inte prata om här, sa hon.